mundo é. Deixa o chulo, tá? Åttonde juli 1990 var alltså dags. Det skulle avgöras vem är bättre. Årets upplaga av LBK eller den upplaga som 79 gjorde den stora bedriften att de från division 3 steg till division 2. Här har vi laget från 79 som börjar i vitt och årets upplaga i rött. Hur det än går i den här matchen kan man direkt i början konstatera att båda poängerna stannar i Lasmo. Sjuttionias lag ställde nästan upp helt mangrant och tycker jag var en väldigt bra bedrift. Visserligen så många av dem är ju ännu idag engagerade i fotbollen. En del spelar ännu, andra fungerar som tränare, domare och linjemän. Fotbollen är någonting som inte tycks gå i blodet. Efter lite trevande inbörjan så kom man igång ordentligt och matchen var väldigt jämn och böljade fram och tillbaka. Matchen gick i 2x30 minuter och i pausen så hade man straffsparkstävling med eminenta och prominenta före detta fotbollsspelare också. Broström, Max Öberg, Boris Renlund och Alf Malmsten gjorde upp om straffsparksmästerskapen. Och efter den här matchen så har vi sen kommentarer av domaren Ingmar Kjeld och de bägge tränarna, Kurt Byggmästar för 79-orna och Christer Sjöblom för 90-orna. Ralf Holmqvist som här fick bollen av Kari Hautala är en av de spelare tillsammans med Lars-Johan Kakkur som har eller som står med ena foten i vardera lägre. Ralf och Lars-Johan spelar ju också i dagens uppsättning. Inför 1990 så gjorde ju LBK en del anskaffningar, en del förstärkningar. Och med facit i hand efteråt så kan man säga att det var ju väldigt bra för redan i det här läget kan man konstatera att laget stiger till division 4. Och här får Svante Strömberg bollen. Johansson
Vrenbacka, Näs. Det var årets lagkapten Jan-Ove Björklund som kastade in och får bollen. Igen här. Men inlägget gick i nätgaven. Kenneth Nybom. Får ett inkast åt sig. Får inte utan inkastet av Bo Dahlberg. Men domaren ändrar på det. Spänningen stiger. Vem får inkastet? Tom Blomqvist som gav väggpassningen där är en av de två, tre senaste årens stora utropstecken i LBK. Han har utvecklats till en mycket duktig spelare. Niorna hade verkligen satsat på det här. Man hade tajmat det väldigt riktigt. Så att man hade tagit hem alla spelare från Sverige. Hade bland annat Mikael Byggmästare kommit som har bollen här. Tom Blomqvist. Men inlägget går för nära mål. Ralf Holmqvist. En av nyckelspelarna i dagens lag. Typiskt för 79-orna var att man behärskade bollen väldigt bra. Man höll ett lite makligare tempo. Man hade bättre spelblick många gånger. Hade inte så bråttom utan tänkte mer efter vad man gjorde. Kjell Renlund som kastar här är ett av nyförvärven för 90. Byggmästare.
Och jag var Jan-Olof lite sent ute med tacklingen. Kenneth Sundvik, Tom Blomqvist, Tommy Penttilä, Penttinen. Ralf Kaslin. Och Kalle Westö träffar rakt i Frank Svenfeldt med sitt inlägg. Kai Jokela ger frisparken. Boll går till Ingmar Sandvik som sätter den i mål. Men domaren Ingmar Kjeld konstaterar att han stod i offside och matchen fortsätter med en frispark. Renlund, men 79-orna tar bollen. Men stickan till Lars Johan Kakko blev alldeles för brant och för snabb. Renlund, Björklund, som Mikael Kjeld behandlar lite omilt. Kenneth Sundvik. Ström. Och där gick signalen för första halvlek och då börjar straffsparkstävlingen. Fyra straffar, fyra man, Max Öberg sätter in den. Kari Hautala med handen på den men lyckas inte styra den utanför. Målvakterna Kari Hautala och Ingvar Fagerholm turades om och här är Alf Malmsten som provar Ingo men placerar lite för mitt i målet. Så är Bror Ströms tur. Bror har varit med i många, många år i LBK och många år som tränare. Här får vi se om de gamla takterna sitter i. Han tipsar målvakten om vart han sätter dem. Ja, Kari var med foten på den men fick inte den heller styrd ut. Och Boris Renlund. Bra försök men lite för mitt i mål, lite närmare stolpen och det skulle ha gått in. Väl placerad men alldeles för lös. Det var däremot en väldigt snygg straff av Alf Malmsten. Det var en perfekt straff. Broström. Det fanns ingenting att göra åt. Bara tacka och ta emot. Och Max Öberg kvitterar med en likadammen i andra sidan.
efter fyra straffar stod det klart att Broström vann den här lättsamma tävlingen. Stig Skog dömde den här straffsparkstävlingen. Andra blev Max Öberg med två mål. Alf Malmsten fick ett. Och Boris Svenlund borde kanske ha provat med huvud. Tack så mycket. Och så var det då dags för det andra halvleken. 30 minuter återstod. Ställningen fortfarande 0-0. Efter ett underkänt offside-mål av 79-orna. I andra halvlek hade 90-orna gjort en del omändringar i laguppställningen. Sålunda hade till exempel Ingvar Fagerholm här i bild kommit in i mål. Likaså hade 79-orna gjort ett byte och Johan Holmqvist stod i mål för dem. Sigge Ahlgren, Jan-Ove Björklund, Sigge igen och Jan-Ove igen. Man skulle kunna tro att de håller på med någon fotbollstennis på tumanhanden. Ralf Kaslin vid frisparken. Men bollen når inte riktigt ända fram. Johansson gav bollen. Peter Svanström fick den. Johan Holmqvist. Ronny Brännbacka ger hörnan.
men nicken av Ingo Sandvik går utanför. Svanström. Hittade Peter Fagerström, men han sprang ihop med Ronny Brännbacka, som fick sig en liten smäll. Matchen var väldigt schysst och det var väldigt trevlig stämning på plan. Precis som en sån här jubileumsmatch bör vara. Och här fick Peter Svanström ett perfekt inlägg som han alldeles riktigt nickade ner i marken och som gick i mål via stolpen. Och i reprisen så får vi se hur Tom Blomqvist får bollen, ger inlägg åt Svanström som nickar. Johan hinner inte på den, utan den går in. Byggmästare åt Västö. Ronny Brännbacka försöker på skott, men blir lite för löst. Mikael Kjell och Mikael Byggmästare, Ingo Sandvik, Johansson. Men bollen går över kortlinjen. Grön åt Västernäs och grön igen, men över. Och den utsparken var offside. Kai Malmsten, Tom Blomqvist. Mikko Kjeld. Försöka nå Tom Blomqvist, men Svante Strömberg hinner emellan. Här får Tom Grön nästan en gratis chans, men Ralf och Johan Holmqvist räddar upp situationen som de ställde till med. Let's go!
Ingmar Kjeld gjorde en mycket övertygande insats som domar i den här matchen som nog kanske inte var så väldigt svårdömd. Omställningen slutar 1-0 till 90-orna. Ett kanske lite oväntat resultat. Mycket jämnare match än vad man hade trott i allmänhet. Som domare i jubileumsmatchen fungerade Ingmar Kjeld. Nå Ingmar, intrycken så här efter matchen då? Det blev en jämnare match än vad jag trodde det skulle bli. Jag trodde nog att de yngre skulle vara så mycket bättre så att de skulle. Men det här är som förr så de, om någon spelar lugnt så kan de inte öka tempon utan de faller i det samma tram till. Ja, du har ju några års erfarenhet på det här. Du var inte med själv 1979. Nej, jag var ordförare. Jag såg på från sidan. Ja. Så du menar att det här året för att komma upp på samma nivå så borde det trenda lite mer tempoväxlingar? Och... Ja, nu hej. Jag tycker det är väg det här nya laget. Men kanske det här 79-orna har mera kilon bakom? Ja, jag har det ju men att i alla fall så. Så skulle de måste nog i alla fall ha med tempo och som sagt vara hårdare. Talar jag inte bara från den här matchen för det här var ju snälla matcher. Hur var ju ett mål som gjordes i första halvlek. Varför dömde du bort det? Offside. Vi står här med Krista Sjöblom, tränare för årets lag och Kurt Byggmästare, lagledare för 79, 78 och 79. Första intrycket så här efter matchen nu då? Jämt. Ja, jag tycker att vi var något bättre i första halvleken men sen föll vi tillbaka i andra halvleken. Så jag tycker att resultatmässigt så är inte jag riktigt nöjd men det kan ju vara bra på det här viset. Ja, ja vi började visa att i första halvleken så spelade vi för 0-0 eller 0 bakåt och sen i andra halvleken så lag vi 3 försvar och försöka den vägen göra mål. 3 anfall och 3 försvar i andra halvleken. Så 0-0 var, eller 0 bakåt i första halvlek var vår målsättning. Det man ser på det här som de här åskådarna har tippat så hade man nog väntat betydligt större resultat. Båda vägarna, inte nödvändigtvis att ungdomarna eller de äldre skulle ha vunnit. Men man hade väntat att någon del skulle vinna mycket, inte att det skulle bli så här jämnt. Och så här lite mål. Betyder det någonting att man hade så kort mål speltid också, 2x30 minuter? Säkert. Det beror på att jag tror att våra kroppar är på vis vi har jobbat och tränat 2 timmar i sträck varje träning, de sista 4 träningarna. Vi kommer inte igång på en halvtimme, det tror jag inte. Det är väldigt svårt. Ja, jag tror att det var en fördel för oss det här att vi spelar 2x30, att det var faktiskt att vi orkar ju jobb. Första halvleken så orkar vi ju jobb, men andra så föll vi ju tillbaka. Och sen hände ju det här att det kommer ett baklänges mål på en vis. Men annars tycker jag att inte var henne. Jag hade trott att det skulle vara lite större skillnad i alla fall. Jag tyckte vi jobbade nog bra det här. 79-orna. Hur har 79-orna, jag vet ju hur det här dagens lag har förberett sig, de har mitt inne i säsongen, men 79-orna, har man satsat speciellt på det här? Nej, absolut inte, nej. Vi har inte något annat än prata man och man emellan. Sen har vi ju en par som spelar aktivt ännu. Det är väl 3 stycken som spelar aktivt med i seriefotboll och nu märks det ju skillnad där att vem som har tränat och vem som inte har tränat. Och resten är ju stor del av 79-orna så tränar ju inte alls aktivt fotboll heller utan på annat sätt håller de upp konditionen. Men jag tyckte att de
klarade sig relativt bra i alla fall. Vi hade bättre spelblick faktiskt. Ja, det tycker jag nog. En stor skillnad. Mm. Väldigt stor skillnad. Jo, väl den största skillnaden är att det finns en massa erfarenhet. Mm. Men sen brister det på den här konditionssidan. Ja. Okej. Tack Kurt Byggmästare och Krista Sjöblom och lycka till i fortsättningen. Ja, tack.